ska idag försöka demonstrera hur månen rör sig runt solen. Vi har en jordglob till hjälp, vi har en liten flörtkula som får vara månen och vi har våran projektor som idag är solen. Månen rör sig runt jorden ett varv på en månad. Vi ska nu se hur det ser ut om man står på jorden och tittar på månen när den befinner sig i de olika lägena. Så vi ställer oss på jorden och tittar på månen. När månen befinner sig mellan jorden och solen, då ser vi den inte alls. Men när den sen rör sig och kommer dit, så ser vi att det är halvmåne. Den fortsätter. Och nu har det gått ungefär 15 dagar. Och där har vi fullmåne. Sen ser vi att månen hamnar i skugga igen. Och här har vi återigen halva månen är belyst, halva månen ligger i skugga. Det är halvmåne från, när vi tittar från jorden. Och sen efter 30 dagar så har solen, månen återigen kommit mellan jorden och solen. Det är också i det här läget som det kan bli månförmörkelse. Men det får ni se i en annan film. Vi ska nu få se hur det ser ut när det är halvmåne. Då lyser solen på månen och på jorden. Då blir hela månens yta belyst. Och när, nu är det halvmåne. Och när månen står mellan solen och jorden, då ser vi inte månen alls. För hela den ytan som är vänd mot jorden är i skugga.